25, 34. Jag kom på bara. Har jag svarat på den frågan? När kan man använda den logaritmen? Jag tror jag har inte berättat det. Och ni får ursäkta mig varför jag har inte berättat det. När kan man använda den? Om ni har en exponentiell ekvation till exempel som ni ser här nu, och ni skulle leta efter x istället. När den där exponenten är inte givet, då är det finns inget annat sätt än att räkna den med logaritmen. Ja, naturligtvis det finns grafiska sätt, men algebraiskt det är bara logaritmen ni måste kunna använda den. Okej, nu har jag berättat. Och det gör vi där nu. Det x är uppe. Det måste vi använda. Vi kan inte använda den. Vi kan inte använda något annat än logaritmen. Ska jag titta om det ska vara rött. Skulle jag ha. Så. Då har jag multiplikation. Då dividerar jag det med 3. Så har jag 1,08 upphöjt till x är lika med 14 tredjedelar. Att vara exakt så jag vill inte dividera därför 3. Aldrig blir exakt. Det vill säga med 3 aldrig blir exakt med 14 då. Därför är det inte exakt. Så jag vill inte räkna ut den. Jag vill inte räkna ut den här talet. Jag vill behålla som det är. Okej. Okay. Då har jag logaritmen till båda. Logaritmen 1,08. Upphöjt till x är lika med log. Nu kommer jag att använda den här beteckningen. Parentes 14 tredjedelar. Och sen den måste gå ner. Därför att det är meningen. Därför det är just nere uppe. Så har vi x lg 1,08 är lika med lg 14 tredjedelar. Kanske några av er protesterar att nej, jag vill räkna den. Ja, jag skulle inte vilja. Särskilt er som ska läsa lite högre matematik. Det är dags att lära er att inte göra det. Och då dividerar vi båda med LG. 1,08. Så att den här blir 1. Så har jag bara x kvar där. I den här sidan så har jag LG. Lite uppe där. 14 dividerar med 3 dividerar med LG 1,08. Och då x är lika med. Ska visa kanske hur man gör. Med mina räknare. Vi gör så här. Så. Det är den som ni ser i alla fall. Så jag skulle göra så här. Så. Parentes log och sen parentes igen. 14 dividerat med 3. Sen 2 parenteser. Okej. Okay. Så den mina räknar att den här är hela talet då. Därför ni har parentes där. Och ni har parentes där också. Dividerat med log 1,08. Så har vi 20,01. Och det är ungefär 20. Om man ser så. X är ungefär 20. Ungefär. 20. B. Tar en annan penna. Orange. B. Så har vi 82. Multiplicerar med 0,065. Upphöjt till x. Är lika med 38. Så. Bara göra en gång till. Jag håller på att lära mig fortfarande. Okej. Okay. Och det är multiplikation så jag måste dividera med 82. Så att den här blir 1 så har jag 0,65. Upphöjt till x är lika med 38. 82. Om ni vill så ni kan förkorta den men jag brukar inte göra den. Jag låter den som det är. Den måste gå ner. Så har jag. Aj, förlåt. Det var jag som
slarvade den här gången lite. Så. Så. Gå tillbaka. Så har jag låg till båda nu. LG 0,65 upphöjt till x är lika med LG. Och i parentes nu då, 38, 82. Sen den går ner, som jag sa. Så har jag x, LG, 0,65. Är lika med LG, i parentes, 38, 82. Okay. Och dividerar vi båda med LG, 0,65. Så det här blir 1. Så har jag x är lika med. Lite uppe där. LG. 38. Dividera med 82. Och dividera med LG. 0,65. Och då, den här kan ni mata in redan. Och ungefär. X. Det här är det exakt. Och det här är det ungefär. LG. Jag ska inte visa det nu. Nej, jag ska visa. Det är bättre om jag visar så att jag kommer att lära er. En så log en till 38 dividerat med 82 och sen 2 för att stänga av den dividerat med log 0,65. 1,79 om det är 2 decimaler vi vill ha. 1,79. Som ni ser nu är att man behöver inte räkna ut allting. Man kan räkna ut allting i slutet. Det är bra att börja med den. Okej, okay. Ska vi titta med C. C. Tar jag en annan penna. Blå kanske. Så C. Så har vi 9000 förlåt. Är lika med 3000. Lupsar 1,35 upphöjt till x. Så har vi 3000 där, 9000 där. Det multiplikar hon fortfarande så kan vi dividera med 3000. Så den här blir 1 men den här blir 3. Är lika med 1,35 upphöjt till x. Tar vi logaritmen till båda nu för att... Det finns inget annat sätt att få fram den där x:et. LG. 1,35. Upphöjt till x. Och den här måste gå ner. Så har vi LG. Av 3. Är lika med x multiplicerar med LG. Den här multiplicerar. Inte minus. 1,35. Jag vill inte ha log av 1,35 där. Så dividerar jag båda med 1,35. Och den här blir 1. Så har jag bara den kvar och den kvar. Så har vi LG. 3. Dividerat med LG. 1,35. Är lika med x. Och då har vi ungefär. Och då tar vi. En gång till. LG. 3. Dividerat med LG. 1,35. Är det 1,35? Ja. Det blir 3,66. 3,66. Ungefär. D. Har vi det här nu? Så D. 10. Upphöjt, är lika med 2 upphöjt till x. Tar vi log av båda, log av 10, är lika med LG 2 upphöjt till x. Den måste gå ner. Tar vi x, LG 2. Sen har vi LG 10. Den här är 1 som vi har sagt förut. Då dividerar vi båda med LG 2. Men det är 1 redan. Så har vi 1
LG2 är lika med. Den här blir 1 ja, när man dividerar med LG2. Så har vi x. Så har vi 1. Om man räknar med mindre räknare, dividerat med LG2. Så har vi 3,32. Så ungefär. X är 3,32. Så jag har lite justeringar där. Ärendok säger så här att det ska vara 20, det är inte det att jag vill ha så exakt, men ja, de vill att det ska vara 20,02 ska det vara där. 0,02. Lite justering där. Så att det blir exakt samma som ni har i ärendok.